Game Gamer. Inte putta ut andra i vattnet. Hej, jag är Elias och det här är min första dag som Lungviks nya räddningsbåt. Men innan jag börjar måste du lära dig att styra mig. Tryck först pil upp för att få mig köra framåt. Så ja, det var bättre. Om du trycker pil ner när jag kör framåt kan du få mig att stanna. Tryck på en av sidopilerna för att få mig att svänga. Så, nu vet du hur man navigerar. Det är lätt hänt att man kör vilse på sjön ibland. Därför åker jag aldrig någonstans utan min kompass. När du får ett uppdrag dyker upp en pil som visar vägen dit. Om du får problem med att hitta rätt kan du när som helst trycka på M-knappen för att få upp en karta som visar var du är. Tryck på mellanslagstangenten för att få mig hoppa. Wee! Du kan även använda mellanslagstangenten för att prata med andra och ta uppdrag. Folk har uppdrag åt dig när de har ett stort utropstecken över huvudet. Tryck på kontrolltangenten när jag kör för att slå över till supersnabb fart. Åh, det går nästan lite för fort ibland. Ja, nu är det på tiden att ta sig in till Lungvik. Det finns säkert massa arbete som måste göras och vi har ingen tid att förlora. Du kan köra in till Goliath för att få ditt första uppdrag. Oj, en livboj. Jag ska se om du flyter runt fler bojar i fjorden och samlar ihop dem igen. Du Elias, kan inte du ta en tur och leta efter Kruse? Är han borta? Ja, han brukar ju alltid krusa omkring runt i Lungvik vid den här tiden. Han har säkert lyckats gå på grund igen eller något. Ja, jag får väl ta en liten tur då. En livboj! Jag får se om jag kan hitta flera. Livboj! Jag får se om jag kan hitta flera. Hej Elias. Läget? Bra med mig, men det ser ut som du har gått på grund. Gått på grund, säger du? Nej, nej, jag bara ligger här och solar lite. Jaså, då kan väl jag dra tillbaka till Lungvik igen då? Vänta lite. När du ändå har kommit hit så kan du väl stanna en stund. Så du behöver hjälp alltså? Om sanningen ska fram så börjar jag bli lite trött på att ligga här uppe. Kan du inte få ner mig härifrån? Ska bli. Men jag får nog ta i ordentligt om jag ska få ner i vattnet igen. Oj, det var inte bra. Man kan inte få sig lite förfriskningar här bak, eller? Man kan inte få sig lite förfriskningar här bak, eller? En livboj! Jag får se om jag kan hitta flera.
man kan inte få sig lite förfriskningar här bak, eller? Snacka om otur. Ny propeller och grejer. Men Kalle, vem du har med dig? Är det inte Kruse? Jag hade en släng av otur, förstår du. Nu ska du höra. Ja. Vi har gött om tid för den historien lite senare. Bra jobbat, Elias. Vi ses sen, Kruse. Livboj! Jag får se om jag kan hitta flera. En livboj till! Till. En livboj till! Livboj till! Jag har plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Åh!
Gör plats för kustens snabbaste räddningsbåt. En till. En livboj till. Gör plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Gör plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Hurra! En livboj till! Tjohej! Tjohej! Hurra! En livboj till! Gör plats för kustens snabbaste räddningsbåt! Gör plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Tjohej! Gör plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Tjohej! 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 Gör plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Hurra! En livboj till! Tjohej! Gör plats för kustens snabbaste räddningsbåt.
till. Gör plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Gör plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Gör plats för kustens snabbaste räddningsbåt. En till. Gör plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Gör plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Gör plats för kustens snabbaste räddningsbåt. En livboj till. En livboj. Jag får se om jag kan hitta flera. En livboj. Jag får se om jag kan hitta flera. Huh.
en livboj. Jag får se om jag kan hitta flera. Plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Inte vara ute på sjön i det här vädret. Det är ju redan stormen. Hej Elias, vad gör du ända här ute? Hej Elias, vad gör du ända här ute? Jag har plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Kolla vem som kommer här. Det var bra att Goliat lyckades fixa alla repor du gjorde i min nya lack. Jag måste testa hästkrafterna lite, förstår du. Vad säger du om ett litet race? Upp meningen. En ordning för start. På ena sidan har vi Elias, kustens snabbaste räddningsbåt. Och på den andra har vi Lugnviksmästaren Krusekul som... Kruseknallkul! Kruseknallkul! Alla klara för start?
han! Jag kan inte tro det. Slagen av en räddningsbåt. Ja, nu ska sägas att mitt oljetryck inte är helt i sin ordning på dagen. Men det är ändå besynnerligt, tycker jag. Är det någon som har sett Snarki idag? Inte jag i alla fall. Han kanske drog ut och fiska. Nej, det liknar inte Snarki att ge sig ut på egen hand. Kanske har han kört vilse. Elias, kan inte du leta efter honom? Jo, jag ska nog hitta honom. Han har säkert bara somnat. Plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Jag har plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Vakna upp, Snarki! Snarki! Elias, är det du? Det stämmer. Vad gör du här inne? Jag skulle bara ta mig en liten tur och då tappar jag visst bort mig här inne. Vill du att jag ska hjälpa dig att hitta ut igen, kanske? Jo, det hade nog varit bra det. Så, nu hittar du väl hem själv. Snarki. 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 Va? Oj. Tack ska du ha, Elias. Nu klarar jag mig själv resten av vägen. Hey.
Plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Snarke, skulle det inte vara kul att dra ut på fjorden och fiska igen? Jo, det skulle det väl, men jag sömnar hela tiden. Inga problem. Jag kan följa med och hjälpa dig, ja. Ja, jag vet inte riktigt. Är du säker på att du verkligen vill det?
kolla på all fisk. Nu kommer Trollo att bli överraskad, tror jag. Kris! Elinor skulle ha varit här med försändelse för flera timmar sedan. Men vi har inte sett röken av henne. Elias, kan inte du åka ut och ta reda på vad som tar sån tid? Ska bli. Elias, gud så bra att du kom. Jag har tappat min låda i vattnet och jag kan inte få upp den utan hjälp. Det ska jag ordna. Säg bara var du har tappat den så kan jag ta med den till krana. Tack, men det behövs inte. Få bara hit den så ska jag flyga med den till Lugnvik. Ska bli. Tillbaka till Elinor. Aj! Gör plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Elias. Ingen orsak. Det är bara att säga till om du behöver hjälp med något någon dag. Huh.
Plats för kustens snabbaste räddningsbåt. En till. Jag plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Plats för kustens snabbaste räddningsbåt.
och se om jag kan hitta flera. Jag har plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Jag har plats för kustens snabbaste räddningsbåt. En livboj. Jag får se om jag kan hitta flera. Jag har plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Jag har plats för kustens snabbaste räddningsbåt. En livboj till. Tjuhej! Till. Huh.
Tack för att du har passat rapp åt mig. Jag kommer inte få att hämta tillbaka honom. Åh, Elias. Jag är hemskt ledsen, men han är inte här. Är han inte? Var är han då? Den lilla busungen har rymt. Jag tror han drog ut på fjorden. Det är just likt rapp. Jag får väl dra ut och leta upp honom. Ja, det är nog bäst. Lycka till, Elias. Här så du inte sticker iväg igen. Den snabbaste räddningsbåt. Jo, Elias! Vad händer? Elias, har du sett Trål idag? Nej, har han inte kommit hem? Han åkte ut för att fiska tidigare och har inte kommit tillbaka än. Trålar brukar ju klara sig själv, men nu börjar vi bli lite bekymrade. Det är kanske bäst att jag tar en tur och kollar till honom. Räddningsbåt. Hej, Tråle. Vi började bli oroliga för dig. Behöver du hjälp? Ha! Det är väl ingenting att vara orolig för. Herr Tråle behöver ingen hjälp. Är du säker? Det ser inte ut som du kommit särskilt långt i nuläget. Nu, det är ju... Dumhet. Kom igen då! Starta! Tja, när du ändå nämner det. Du har inte möjligtvis några extra droppar diesel med dig, eller? Du förstår, fångsten blir så stor att motorn slukar allt drivmedel jag hade. Ja, jag har inte någon extra diesel med mig.
Jag kan boxera dig tillbaka till Lugnvik. Boxera mig? Ja, då får du allt ta med i fångsten också. Ta i nu, Räkan. Jag har inte hela dagen på mig. En duktig räddningsbåt skulle varit tillbaka i Lugnvik för länge sedan. Jaså, är det den grabben som kommer? Och vem har du med dig den här gången? Är det inte Tråle? Bry dig inte. Jag behöver bara några droppar diesel så blir jag så gott som ny. Diesel kan vi alltid ordna. Dra honom bara över hit, Elias. Nu får du vara försiktig med fångsten. Ja, och du får vara försiktig så du inte får soppatorsk igen. Var försiktig, säger han. Som om jag behöver vara försiktig. Thank you.
En livboj till. Åh! Gör plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Gratulerar! Du har klarat att plugga upp alla 100 bojarna i Elias-spelet och godkänns som en duktig räddningsbåt. Min propeller! Min propeller! Elias, det här känns inte bra. Vad är problemet? Vi har inte fått nya försändelser till Stora Blink ännu. Det ska ju mycket till för att han ska behöva dem just ikväll, men... Man kan ju aldrig veta. Jag får ta en tur och kolla. Bara för säkerhets skull. Hej, Trolle. Har du tagit ut på sjön igen? Ja, räkan. Nu ska herr Trolle ut och fiska igen. Det blir mycket jobb att ta igen. Låter som om du behöver lite hjälp. Herr Tråle behöver aldrig hjälp. Men det skulle vara bra för dig att göra lite riktigt jobb här i kring. Du får följa med så ska vi se vad du duger till. Bye.
Det trodde jag inte om dig, Räkan. Nu får Krana arbeta till sent i natt. Jag har plats för kustens snabbaste räddningsbåt. För kustens snabbaste räddningsbåt. Åh, vad bra att du kom nu, Elias. Min lampa har gått så jag kan inte lysa upp de vassa skären. Om vi inte gör något kommer alla passerande båtar att gå på grund. Ska jag hämta en ny lampa åt dig? Nej, det är alldeles för sent. Det är redan kväll och vi får inte in någon ny lampa till Lugnvik förrän tidigast imorgon. Elias, du har ju strålkastare. Du kanske kan lysa upp skären åt mig och se till att ingen går på grund. Det ska jag nog klara. Vi har inget annat val. Grynnan där borta. Den här vägen. Bara den vägen så ska det gå bra. Ursäkta mig. Den här vägen. Det var inte bra. Tjohej!
Bra jobbat, Elias. Jag visste att jag kunde lita på dig. Du kanske kan tänka dig att hoppa in för mig ibland. Det är jobbigt att lysa upp hela fjorden, vet du. Men nu ska du först skynda dig tillbaka till Lugnvik. Jag har hört att det är något stort på gång. Elias, vi har en kris på gång. Ett stort fartyg har fattat eld. Det står i lågor precis utanför skären och du är den enda som kan rädda det. Men hur ska jag kunna släcka det? Jag är ju bara en räddningsbåt. Bara en räddningsbåt, säger du. Kolla på allt du redan gjort för Lugnvik. Du kan klara det här också. Gör ditt bästa, Elias. Vi behöver dig. Jag har plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Gör plats för kustens snabbaste räddningsbåt. Olycka hände så lätt. Jättestort tack. Jag vet inte vad jag skulle ha gjort utan dig. Jag gjorde bara mitt jobb. Alla hade inte varit lika modiga som du, även om det var deras jobb. Tack igen. Nu klarar jag mig själv. Bra jobbat, Elias. Du har verkligen bevisat att du är en fantastisk räddningsman. Ingen ska få dig att tro något annat. Nu vet hela Lugnvik att de kan lita på dig om de skulle hamna i svårigheter.